Kommer svensk ekonomi att lyfta igen? Kommer det bli ljus i konjunkturmörkret? Eller är vi på väg vidare ner i krisen? Ja, det frågar sig alla konjunkturmakare just nu, och det kommer vi också att diskutera nu i säsongens första avsnitt av Ekonomiklubben. Och det största frågetecknet för Sverige, som för hela världen, det är naturligtvis euroområdet. Och det största frågetecknet för euroområdet just nu, det är märkligt nog en liten önation mitt i Medelhavet. Cypernkrisen kommer vi också att diskutera här i Ekonomiklubben. Med oss i Ekonomiklubben idag har vi fyra av Sveriges ledande ekonomer. Willy Bergström, nestor i svensk ekonomikår, för detta riksbankschef, för detta chef för fackföreningens ekonomiska institut, FIEF. Du som ju också har suttit i direktionen för Riksbanken. Vad tycker du nu om att Riksbanken har slutat sänka räntan? Ja, har de slutat? Det vet vi inte. Ja, vi får diskutera det sen. Cecilia Hermansson, senior economist på Swedbank, en av Sveriges mest respekterade prognosmakare. Du har fått ett nytt jobb och satsat lite på den akademiska karriären. Hur känns det? Det känns väldigt roligt att få dyka lite djupare ner och jobba mer med forskning nu. Det känns roligt. Hans Tesson Söderström, adjungerad professor på Handelshögskolan och framförallt också mångårig chef på SNS och ledande i den svenska ekonomiska debatten under många, många decennier. Du som brukar vara den som bedömer hur konjunkturpolitiken bedrivs, vad tycker du om att man nu börjar tala om att strama åt finanspolitiken, statsfinanserna i Sverige, bland annat Konjunkturinstitutet? Det är väl bra att man talar om det, men jag tror inte det är så bra att man gör det. Och sist men inte minst, Per Wissén, Sveriges superfinansexpert, finansmarknadsprofessor och chef för Institutet för finansforskning. Hur är det? Vet du om det har skickats några finansexperter till den lilla ön Cypern från Sverige? Vi har ju varit ute lite här och var i Europa. Ja, nej, inte som jag känner till, men det finns mycket problem att lösa på Cypern, så det kanske vore en bra idé. Även det ska vi prata om här i Ekonomiklubben. Men först, ett litet snabbtitt på det som händer just nu. Just nu har ju nämligen ett stort antal avtal börjat träffas i den svenska avtalsrörelsen. Och bland annat så har ju då industrisektorn fått med 500 000 anställda fått en avtal mellan IF Metall, Unionen, Sveriges Ingenjörer och Teknikföretagen. Man har kommit överens om att öka lönerna med 6,8% under 3 år. Och det var lite mer än medlarna först föreslog, och det är en ökning ungefär 1500 kronor i månaden i genomsnitt för medlemmarna i de här förbunden. Facken har också fått igenom en del andra krav, bland annat extra föräldraförsäkring och övertidsregler. Och nu tänkte jag fråga Willy, du är ju då som sagt var gammal fackföreningsekonom. Tror du att det här är ett bra avtal? Ja, alltså vi har ju sämre produktivitetstillväxt nu än för 10 år sedan. Så att det är inte lika mycket hjälp från den sidan. Men det är alltså drygt 2%, 2,2% per år. Och det tror jag inte är något större problem. Vi har 1% produktivitetstillväxt. Men problemet är ju om vi får en stark förstärkning av kronan, vilket inte är osannolikt. Vi har stabil ekonomi, bra statsfinanser, och det är väldigt mycket krångel nere i euroområdet. Så vi kan få ett kapitalinflöde som drar upp kronan mer långsiktigt till högre nivå än nu. Och då kan det bli ett bekymmer med de här 6,8%. Jag tycker att det är bra att man har gjort ett sånt här långt avtal. Det förutsätter ju också att vi har en låg inflation, så att man kan se att de anställda får reallöneökningar. Och jag tror att det är en rimlig bedömning också att vi kommer att ha en låg inflation framöver. Det förutsätter också att vi har en hygglig konjunktur. För har vi inte det och det blir nya problem i omvärlden, då kommer det här nog vara tufft för företagen också, som Willy säger, med kanske en ännu starkare krona i och med att det går bättre för Sverige. Men jag tycker att vi ska se det som ett styrketecken att man har lyckats nå den här uppgörelsen och att det är bra för Sverige. Alltså, några av oss här var ju med på den tiden då det handlade om 10% på ett år. Och då är det ganska intressant att konstatera att man nu är beredd att gå in i treårsavtal på den här nivån. Jag är förvånad över att det är så pass lågt. Alltså, vi har en inflationsnorm i det här landet på 2% per år. Och med löneökningar på 2,2% så blir det inte särskilt mycket realt. Tror de inte på att det ska hålla med 2%? Alltså, det är intressant att fråga sig om de, precis som Lars Svensson i Riksbanksdirektionen, säger att Riksbanken bedriver en politik som systematiskt ligger under 2% inflation. För tittar man på Konjunkturinstitutets bedömningar så ska inte inflationen upp förrän kanske nå målet 2017 eller liknande. Så att
Det här är ju ett bevis på att Riksbanken inte klarar inflationsmålet och att det blir svårare för parterna att komma överens. Och det är därför jag också tycker att det är bra gjort att komma överens med den osäkerhet som Riksbanken bidrar och till. På ett treårsavtal som ger en stabilitet. Det är väldigt mycket institutionella förändringar som ligger bakom. Dels är det normpolitiken, Riksbanken självständigt och industriavtalet från 1998 som gör att det har stabiliserat på det här sättet. Så att det är väldigt hoppfullt, men det finns ju andra bedömningar än att inflation inte skulle komma upp. Riksbanken har en mer pessimistisk, eller ja, kanske optimistisk bedömning om inflationen, att den kommer upp och tar fart 2014. Och de reagerar ju på de egna analyserna naturligtvis. De tror ju naturligtvis på sina egna ekonomer mer än på andra. Så det är ett ganska rimligt avtal som har kommit till alltså i det här läget. Sen kan man säga upp det tredje året. Det kan vara bra att veta det också. Det kan parterna hyggligt av, precis, det är inte riktigt färdigt. Hyggligt avtal, men lite osäkerhet om det kommer hålla för all skakighet och om egentligen om facken tror på Riksbanken. Inte riktigt klart. Vad heter det? Och det här nämndes ju just den nya bedömningen från Konjunkturinstitutet av vår ekonomi. Bedömarna är ju väldigt, prognosmakarna är ju väldigt osäkra på vad Sverige är på väg just nu. Och när Konjunkturinstitutet bara i förra veckan kom med sin nya prognos, konjunkturläget, då förutspådde man att BNP kommer att vara lite starkare men fortfarande ganska svag de närmaste två åren. Alltså, det kommer att vara 1,3% det här året och 2,0% nästa år. Och bakom det ligger en väldigt osäkerhet, dels om att svensk konsumtion går bra, men en väldigt osäkerhet om vad omvärlden är på väg. BNP föll fjärde kvartalet i euroområdet, den är svag även i USA. Kina är fortfarande väldigt osäkert och därför så tvekar väldigt många konjunkturmakare. Här har vi ju följt krisen i många år i ekonomiklubben. Så frågan är, som jag kan ställa då till Cecilia, vår mest rutinerade kanske prognosmakare av alla. Är det över nu? Eller konjunkturinstitutet verkar inte kunna bestämma sig riktigt. Hur är det egentligen? Ja, men det svåra är ju att göra de här bedömningarna. Och jag minns att när vi såg fjärde kvartalet så tänkte vi att det skulle gå ner. För det gjorde det ju också i många andra delar av Europa. Nu blev det en bättre situation fjärde kvartalet. Det är det som gör att alla prognosmakare tar upp prognoserna för 2013. Och det där kanske man inte ofta tänker på, men det är inte för att det har blivit så mycket bättre, utan det var för att vi gick ur 2012 på en högre nivå. Och svensk ekonomi fungerar ju hyggligt när det gäller konsumtionen. Vi har ett högt sparande. Om hushållen inte totalt klappar ihop så kommer de fortsätta att konsumera. Däremot har vi en extremt svår läge när det gäller investeringskonjunkturen och exporten, och vår viktigaste exportmarknad har det väldigt kärvt. Det som oroar mig, det är att inte byggkonjunkturen ändå kunde ta ett större ansvar i det här läget. Därför att vi har haft kraftigt sjunkande byggnadsinvesteringar. Och det borde inte vara så i ett läge med låga räntor och med god möjlighet att få tag på arbetskraft inom byggindustrin. Höga bostadspriser. Ja, och ändå så faller det nästan lika mycket som under 2009. Det tycker jag är ett misslyckande att inte byggkonjunkturen kan överbrygga i det här läget. Jag tycker att om man glömmer kvartalssiffrorna så är vi inne i en mycket typisk konjunktur efter en finanskris. Det tar väldigt lång tid att komma ur en finanskris. Man ska sanera balansräkningar, man ska dra ner på lån och sånt. Och det är det vi är inne i och kommer vara länge igen. Så det är inget konstigt med detta att det är segt. Det är en finanskris som är början på detta. Och vi håller på att ta sig ur den. Det kommer att gå så här sakta uppåt i flera år, tror jag. Men resten av Europa och USA har större problem med att ta sig ur finanskrisen och sanera balansräkningar än vi. Ja. Så Sverige och ännu mer Tyskland, länder som är i bättre skick, är de som borde kunna bidra till att dra resten av Europa upp ur krisen. Vi är för små. Vi är så små, men jag tycker inte vi kommer helt ifrån ett sånt ansvar ändå, även om vi är små. Jag håller med Per, att du verkar tro väldigt starkt på att det trots allt går sakta uppåt här nu, men vi måste ju konstatera att Europa är ju, EU-zonen är långt ifrån en lösning av sin finanskris. Och det kan komma många obehagliga överraskningar fortfarande. Och vi lever ju i en ganska otäck omvärld där man stramar åt då i hela eurozonen. Man tvingas strama åt i USA också. Penningpolitiken är redan så pass expansiv som den kan vara. Det går inte att göra mycket mer på penningpolitiska området. Och samtidigt så stramas det åt på det finanspolitiska av nödvändiga skäl. Så att det här kan ju betyda att det inte bara
går sakta uppåt och den kan börja gå neråt igen. Jo, men det kan det. Men USA går ändå något bättre. Vi ser att byggkonjunkturen kommer igång där och att arbetsmarknaden är något bättre. Och där behöver man ju inte strama åt på kort sikt, utan det är först egentligen om några år. Även om man då har problem med att lösa finanspolitiken. Men jag tycker att det är positivt det som sker ändå där och att det är något splittrad världskonjunktur. Kina relativt osäkert fortfarande. Japan har vi nu med den nya premiärministern Abe och sätter igång och försöker få igång ekonomin. Så att det är framförallt Europa som är riktigt, riktigt Amerika, dåligt. Amerika är inte problemen ekonomiska utan politiska. Absolut. Ett totalt låst politiskt system. Blockera presidenten och sådär. Så att det, men jag tror man kan vara orolig för vad som händer i USA. För att det finns ingen samsyn och samstämmighet i det ekonomiska. Arbetslösheten kommer ju vara oerhört seg i alla prognoser. Den kommer ligga bra bit över 8% i flera år här framöver. Eller en liten bit i alla fall över 8%. Hur kommer det sig? Biter inte det på sysselsättningen här och lilla återhämtningen? I hög grad är det väl en fråga om dålig matchning på arbetsmarknaden. Att det kommer in grupper på arbetsmarknaden från olika håll, ungdomskullar, flyktinginvandrare, andra som inte är anpassade till svensk arbetsmarknad, samtidigt som kraven på väldigt kvalificerad arbetskraft hela tiden stiger, både när det gäller tekniskt kunnig och när det gäller högutbildad arbetskraft. Och så att i hög grad ser jag det som ett matchningsproblem i stor utsträckning. Och jag håller med dig, men samtidigt så har vi ju haft ett läge där sysselsättningen faktiskt har gått riktigt bra och förvånansvärt bra. Jag tror att många prognosmakare har tagits på sängen av att vi haft en bra sysselsättningsutveckling trots den här krisen, men ändå en hög arbetslöshet. Jag tycker att även om jag nu är gammal fackföreningsanknuten ekonom, man måste säga att vi accepterar inte Sverige starka löneskillnader. Vi accepterar inte svältlöner på lägsta nivåerna. Och då blir det så höga trösklar att komma in för unga och för okvalificerade. Så det är vårt krav på jämlikhet egentligen i lönehänseende och ekonomi som gör att vi får ett problem där att suga in nya på arbetsmarknaden. Det är väl egentligen det största hindret. Vad kan man göra då? Det finns ju en ökande grupp ekonomer som tycker att Riksbanken inte sköter sig. En kritiker som säger att det är delvis deras fel att inte konjunkturen vänder upp. Hans har ju sagt att de hade gjort allt redan, men han tycker Konjunkturinstitutet i sin prognos att annorlunda om inflationen som vi varit inne på än vad Riksbanken är. Borde Riksbanken vara mer aktiv nu? Man kan ju säga att de har legat lite högt, men jag tror inte att det är en 0,5% lägre ränta under några år här skulle ha betytt särskilt mycket för det här problemet vi har. Det där är helt överdrivet alltså. Man måste ju konstatera att vi har en exceptionellt expansiv penningpolitik oavsett om vi ligger på 1% styrränta eller 0,5% styrränta. Jag tycker som Willy att man får inte överskatta den skillnad som 0,5 procentenhet eller kanske 0,5 procentenhet kan göra. Ja, men penningpolitiken, givet att den är jättelätt utgångsläget. Ja. Penningpolitikens betydelse för arbetsmarknaden på lång sikt ska ju inte framhållas som att det skulle ha så stor betydelse. Så där blir det ju en missförstånd lite grann. Men samtidigt så har vi ju varit inne på det här att det är bra att man försöker nå inflationsmålet i alla fall för att ha rätt spelregler. Och om man ska titta på det hela så borde ju regeringen ta ett större ansvar för den finansiella stabiliteten genom kanske att sänka ränteavdragen, sänka kapitalskatten för att få den biten att fungera bättre. Ja, hur är det men när man inte gör det så låter man ju då Riksbanken fortsätta att oroa sig kring att hushållens skulder ökar för snabbt. Mm. Så att avlasta Riksbanken, låt Riksbanken ta hand om inflationsmålet och på så sätt också bidra till en bättre sysselsättning på kort sikt, men inte på lång sikt. Cecilia var inne på att regeringen borde strama åt lite utvecklingen på bostadsmarknaden lånesituationen. Men nu talas det överhuvudtaget om att strama åt. För första gången på Konjunkturinstitutet om att strama åt, att reformutrymmet som det heter, de pengar man kan ställa, det är självklart minus 8 miljarder. Man måste dra åt lite nu. Är det här rätt läge att börja strama åt statsfinanserna? Jag frågar Cecilia först. Hur går det ihop med din syn att
konjunkturen borde vara mycket starkare, samtidigt som du säger att regeringen borde ta ett ansvar för att strama åt belåningsgraden i hushållen. Det går ihop, eftersom vi har ju då inte haft bra spelregler när det gäller byggmarknaden. Så vad regeringen måste göra är ju också att jobba med hyresmarknaden, försöka stabilisera läget där, få byggherrarna att vilja bygga, få rätt spelregler, planprocesser. Det går att göra oerhört mycket därför att vi har en brist på bostäder som trissar upp bostadspriserna för mycket, vilket gör att hushållen måste låna för mycket. Så det finns en väldigt bra koppling mellan... Ska släppa hyresregleringen, det du säger? Ja, jag tycker man ska göra mera kring att få hyresmarknaden att fungera. Bortsett från bostadsmarknaden, allmänt sett, konjunkturinstitutet talar också om att vi kanske på grund av att vi blir äldre och så där, måste titta på det här överskottsmålet vi har, 1% över en konjunkturcykel. Att på sikt ska vi ha 1% plus i statsfinanserna för att kunna spara för vår åldrande, kan man säga generellt sett i Sverige. Det börjar tas om åtstramningen. Jag bara vet, vad säger ni om det? Är det verkligen läge att strama åt där? Hans, du som har varit på och sagt att det är euroområdet och på andra sätt stramar man åt för mycket och att det här är inget bra. Är det verkligen? Nej, men euroområdet är ju en sak. Med den statsfinansiella situation som finns i några av de här länderna, särskilt när det är Medelhavet till, den kräver ju att man stramar åt. Förr eller senare. Det bästa vore om man kunde binda upp sig idag för att åstadkomma åtstramningar längre fram i tiden. Men vi vet ju att politiskt är det väldigt svårt att åstadkomma. Jag har varit väldigt kritisk mot den svenska finanspolitiken att i det här läget hålla fast vid ett överskottsmål. Nu sägs det att politiken är något mer expansiv. Jag skulle säga att den är neutral. Och att det finns, som Per var inne på, ett utrymme för en expansiv finanspolitik i de länder som befinner sig i en bra statsskuldssituation. Alltså det är Tyskland, det är Finland, det är Sverige och Norge såklart. Din kritik borde riktas mot Tyskland. Schäuble sa någon gång här för någon vecka sedan att nu har man stramat åt statsbudgeten. Man ska ha balans nästa år i statsbudgeten. Och det kommer att visa Europa att det går väldigt bra med konsolidering och ändå få tillväxt, säger han. Men det är ju så att alla länder kan ju inte hålla på att strama åt. Och de skulle använda sitt utrymme och sin konkurrenskraft till att dra på sig större underskott för att få igång Sydeuropa. Det är ju det här som Keynes sa i Bretton Woods redan, att vi kan inte ha bara sanktioner mot de som har bytesbalansunderskott, man borde ha sanktioner mot de som har stora bytesbalansöverskott, vilket Tyskland har. Va? Så en obalans mellan länderna här. Och vi är ju för små för att betyda någonting. Nej, men jag tycker att det där med att vi är för små för att betyda, det spelar ingen roll. Vi kan göra det vi kan. Ja, och om man tittar på Sverige då, så har vi ju ett överskottsmål där, eftersom intäkterna hela tiden till statsbudgeten följer den potentiella tillväxten, så kommer den utvecklas på ett visst sätt, medan utgifterna kommer hela tiden minska. Men och nu har vi en demografisk utveckling som kräver att vi faktiskt har... Men vänta nu. Vi har faktiskt ett behov av offentliga utgifter. Lyssna istället, Willy. Ja. Vi har ett behov av offentliga utgifter på du grund av den... Du snackar ju så mycket som har din... Nej, men lyssna nu. Jag är inte klar. Den demografiska utvecklingen gör att vi behöver ha mer offentliga utgifter för vård, skola och omsorg. Men vi har ett överskottsmål som blockerar det och som gör att vi måste spara enbart. Det här går inte ihop. Det krävs att vi gör en utredning. Man har ju efter 20 år vunnit en viss acceptans för normerna och stabiliteten och överskottsmål och allt detta. Man ska vara väldigt försiktig, som han säger, att rucka på detta. Ruckar man på detta kan man snabbt förlora förtroendet om vi hamnar i större problem. Nej, det har inte han sagt. Nej, men Willy vill att man ska vara mer försiktig än vad jag är. Men jag säger att ett överskottsmål, det handlar ju om att ständigt lägga in mer i ladorna. Och när ladan är sprängfylld, och det är den faktiskt i Sverige, genom att vi har inte en nettoskuld i den offentliga sektorn, utan vi har en stor finansiell nettofordran i den offentliga sektorn. I det läget så måste man ompröva överskottsmålet och ersätta det med ett statsskuldsmål där man säger att på lång sikt så vill vi styra in mot en statsskuld som har den och den storleken. Jag håller helt med Hans, och det har också att göra med den demografiska utvecklingen, att vi borde gå åt det här hållet. Egentligen vill jag inte avbryta denna oerhört heta debatt om vårt överskottsmål. Vi kom fram till, jag tror att majoriteten ändå vill att vi ska expandera lite mer med finanspolitiken både här i Europa. Men det som ju Europa också oroar sig för, det är ju knappast någon överraskning, det är ju
Cypern, den lilla ön, mycket lilla ekonomin mitt i Medelhavet, har nu fått hela Europa under några veckor att skaka. Plötsligt så var Cyperns banksektor och ekonomi bankrutt. Man vände sig för att få 10 miljarder euro av euroländerna och IMF. Och för detta så hade man först en konstig plan A som man lanserade. Där man skulle sätta 6,75% engångsskatt på alla konton på bankerna. Inte för de som minst bemedlade upp till 100 000 euro på deras konton. Och sen utöver det så skulle det bli 10%. Men det röstade cyprioterna nej till. Och plötsligt så ändrar man sig i Europa och så blir det plan B. Och nu är det de som är över 100 000, som har över 100 000 på sina konton på de cypriotiska bankerna, de ska få en 20% i skatt och detta ska rädda Cypern och de har fått ett lån. Men finansministern har avgått och man har tvungen att slå ihop de två största bankerna, Laiki Bank och Bank of Cyprus, där man har avvecklat i princip Laiki Bank så den finns knappt längre utan den kommer att bli en del av den andra stora krisbanken. Ja, väldigt turbulens och ett stort antal veckor, flera turer. Bankerna öppnade nu till slutet, var stängda i flera veckor, två veckor. Per, du som är vår superfinansexpert. Var det här verkligen så bra med de här planerna A och B som man höll på med i Cypern? Var det genomtänkt när man plötsligt ändrade sig? Vad tror du? Nej, det var inte genomtänkt och det var väldigt dåligt. Alltså, man sa ju alltid för att Cypern kan inte ställa till några stora problem. Det är ett så här liten nation i stora Europa så att det går alltid att fixa Cypern. Det kommer inte att få några stora konsekvenser. Problemet har blivit att det finns inga regelverk. Europa har inga regelverk för hur man hanterar en bank i kris. Utan nu fick man improvisera. Och man försökte lösa problemen genom att sitta och förhandla till 4 på morgonen. Och så kom det något halvgenomtänkt beslut så där tidigt på morgonen. Och problemet är att besluten här kommer att bli prejudikat. Eller uppfattas som prejudikat. Att det är så här man vill lösa framtida bankkriser. För alla är oroliga för att det kan finnas en svårare bankkris i Spanien runt hörnet, i Italien, i Frankrike pratas de om ibland. Det finns fler länder som man är orolig för. Och då är man rädd för att de här lösningarna som man försökte göra på för Cypern skulle bli en sorts karta, en sorts mall för hur man ska göra i andra länder. Men det är väl det. Framöver. Det förnekas av alla inblandade politiker. Den här holländaren, vad nu heter jag, Lukas Alleva. Han har ju sagt det att i framtiden kommer vi inte att använda skattepengar. Utan nu blir det bail-in. Han sa det. Han fick väldigt mycket på huvudet för det. Han har tagit tillbaka det en gång. Han kommer tillbaka med det. Men det här illustrerar just hur illa det är skött. För sen har jag trodde att Schäuble varit ute och sagt att Cypern är ett specialfall. Det här är liknar inte någonting annat. Framtida lösningar kommer att bli helt annorlunda. Och det står ord mot ord. Och det är precis det här som skapar problemen. Och vad man är rädd för är att privatpersoner, hushåll med pengar på spanska banker, i italienska banker, för säkerhets skull. Ska sätta dem i en tysk bank eller någonstans för att slippa hamna i en sån här liksom soppa om det blir problem där. Så det är därför alltihop har blivit så. Det är ju en klassisk bankrun ett tag därför att man tog bort insättargarantin som var gemensam i Europa. Absolut. Hur kunde man göra det? Märkligt att ECB kunde acceptera det tycker jag. Sen att politikerna håller på så här, det kan man ha uppfattningar om. Men att ECB kunde acceptera det tycker jag är mycket märkligt. För att det som är väl ändå rimligt att över 100 000 att man faktiskt får ta en viss ett ansvar. Men det mest rimliga är väl att bankerna måste kunna få gå i konkurs och att även kreditgivarna, förutom aktieägarna, tar sitt ansvar. Ja. Den modellen vill vi ju ha. Ja. De säger det nu alltså. Först aktiekapitalet, sen de som har investerat i bankernas emitterade obligationer och sist de stora insättarna. Den lösning det blev till slut är ganska rimlig och vettig. Men det är inte så mycket att säga om, men resan dit var förskräcklig. Men hur är det egentligen med det här? Alltså, Cypern har ju då alltså en banksektor som är 10 gånger hade, ska man kanske säga. 8 gånger större än BNP. Och det är bara Island som har haft mer. Och Island gick ju väldigt, väldigt dåligt för på grund av sina banker. De hade 10 gånger större. Irland som var näst värst, bara 4 gånger större. Är det inte ett läge då, ett land som liksom spelar med världens pengar på sätt och vis? Martin, det är två problem som gäller hela eurozonen. Ja. Det ena är att bankerna generellt håller på att bli väldigt stora. Deras balansräkningar, det här är extremfall, Cypern, Island. Schweiz har i och för sig inte i eurozonen men väldigt stora balansräkningar i förhållande till BNP.
Det är det ena problemet, och det gäller alla länder inom EU och hela Europa och stora delar av världen. Det andra är att de är gränsöverskridande. Det har ju skett en enorm förändring så tillvida att bankerna har aktivitet i många olika länder och lånar ut och har insättare på många olika länder. Och det kräver naturligtvis att man har ett regelverk som är internationellt. En slags bankunion som folk har pratat om. Både alltså när det gäller regleringar men också när det gäller räddningsåtgärder. Alltså hade bankunionen funnits på plats så hade det varit till väldigt stor hjälp. Jag ska inte säga att det hade gjort att problemen aldrig hade uppstått. Men hade det funnits spelregler, då hade det funnits en europeisk insättargaranti som alla länderna gemensamt står bakom. Så man behöver inte vara nervös för om den cypriotiska staten klarar av att infria det eller inte. Man hade haft regler för hur man hanterar en konkursmässig bank. Och man hade haft en gemensam övervakning så alla hade haft inblick ordentligt i varandras banker. Det hade varit en stor hjälp. Bankinsättningarna är dubbelt så stora som alla skatteintäkter i Europa. Mm. Det går ju så inte det är instabilt. Får jag säga en sak till här? Alltså, när jag är skeptisk mot Willys ganska positiva grundskiss att det trots allt går sakta uppåt. Så när jag är lite skeptisk till detta så beror det på att jag tror vi är långt ifrån färdiga med det här. Det kommer att dyka upp nya sådana här cypernproblem där vi minst anar det. Och det ligger lite grann i sakens natur att man vet inte hur det egentligen ligger till i finansväsendet. Det får man inte reda på förrän det är för sent. Det finns också en betydande skillnad att för ett år sedan så var vi mycket mer oroliga därför att finansmarknaden var då mycket instabil. I och med att Mario Draghi gick ut och sa att vi ska göra vad det behövs i ECB för att kunna rädda euron så har det blivit mer stabilt. Om en bank i USA, i San Francisco, håller på att gå i konkurs så börjar man inte ifrågasätta dollarn. Och jag tror att vi måste acceptera nya kriser, men vi måste klara av att lösa kriserna i Europa. Hur ska man se på ett land som Cypern? Alla vet vid det här laget att det är mycket ryska pengar, det kallas oligarkpengar, men det är framförallt att de har ett dubbelbeskattningsavtal med Ryssland. Så att det ryssarna utgör liksom 20% av åtminstone av Cyperns BNP. En halv miljon turister, massa exilpengar där. Och ryssarna talar om att euroländerna är tjuvar som beskattar bort de här pengarna med de här specialskatterna. Hur ska man se på ett land som Cypern? De tar in massa pengar från Ryssland, de startar upp en jättestor... Så dödar man hela den branschen som utgör en jättestor del av dess ekonomi. Är det rätt eller fel? Hur ska man se på det? Är det rätt åt dem? Att han inte tror på en sakta uppgång. Ja. Fundamenta i världen är ändå att det är hyfsad tillväxt, svag men hyfsad tillväxt i Kina, Sydostasien och USA som stabiliserar det hela. Så att jag tror inte att vi kan få nya kriser typ Cypern någonstans. Det kommer säkert. Men den här gången gick det ju över utan att det drabbade tillväxten allt för mycket. Problemet är ju att de här balansräkningarna är så stora i förhållande till BNP så att det kommer inte finnas utrymme för så stora räddningsåtgärder. Och då blir det en statsfinansiell situation som blir ännu mer besvärlig än den som vi har. Men på din fråga om Ryssland så tycker jag ändå att är det rimligt för tyska skattebetalare att först rädda Cypern och sen acceptera att de skulle fortsätta med den affärsmodellen där det också förutsätter att tyska företag skulle kunna lägga pengarna där och få skatteförbättringar på olika sätt. Är det en bra affärsmodell att också ha ryssarna som kommer in i det här läget? Jag kan förstå att man inte ville gå in och rädda precis som man har gjort med andra länder. Det finns vad ekonomer kallar ett moral hazard-problem. Ja. Att cyprioterna visste att de har inte råd att rädda det här banksystemet om det går ett pipan. Men eftersom de är en del av gemenskapen så kommer de andra att tvingas rädda det. Och det är liksom... Kan man ha befogade synpunkter? Borgs kommentar till krisen i Cypern, vad är det? Ja, håller man på att smita runt skatt och sätter pengar i skatteparadis, då tar man en stor risk och då får man stå sin kast, sa han. Medan ryssarna själva är urförbaskade och säger att det var stöld eller var omodernt eller var det dåligt. Lustigt, för det vilket betyder att de själva har sina pengar. De har ju själva sina pengar, det politikerna i Ryssland. Ja. Men sen måste ju Cypern ta ett ansvar. Inte bara att det är Europas fel eller IMS fel. Cypern har vetat om det här minst ett år och har inte gjort någonting tillräckligt. Minst ett år. Så att jag tycker att vi lägger för mycket skuld på tyska finansministern eller liknande. Och Cypern måste också ta sitt ansvar. Det tragiska är att naturligtvis kommer en massa oskyldiga på Cypern i kläm och får besparingar konfiskerade. Vanliga människor som inte har gjort någonting ont och
så där universitetet på Cypern och så vidare som får sina ser pengar försvinna som, och det är liksom, och det är upprörande och det ska man bli upprörd över. Man kunde ha gjort en trappa så att man över 100, som man säger 110 000 euro så hade varit mindre än om man har 150 000 euro. Mm. Till exempel. En ganska säker prognos är att Cyperns centralbankschef kommer att lämna ganska snart. Han bär det mycket passande namnet Panikos. Men det påstås att det är mycket starka spänningar mellan presidenten och honom. Och det är som Silja var inne på, att han underlät att göra saker sen ett år tillbaka när de uppenbarades. Och istället har man ökat belåningsgraden i bankerna. Istället för att gå in och åtgärda det när man såg problemen dyka upp. Är krisen över på Cypern nu, tror ni? Nej. Det kommer bara fortsätta det här. Den realekonomiska krisen kan innebära 20% ner på BNP till exempel. Den börjar ju nu. Hoppet är väl oljefyndigheter och sånt här. Ja. Men då talar vi 5-6 år fram i tiden eller så. Så finns det nog en ljusning. Turkar och ryssar som man måste jobba med. Men fram till dess så blir det tunga. Turkar och ryssar som man just har gjort sig lite ovän med. Juridiskt också. Ja. Det är ganska många som har gjort sig ovän med under den här cypriotiska krisen. Vi kommer i alla fall fram med ekonomiklubben att Cypernkrisen har bara börjat och dessutom den har varit ett dåligt prejudikat för resten av euroområdet som man måste reda ut i efterhand, kanske med hjälp av bankunionen. Varje vecka här i ekonomiklubben har vi en siffra ur svensk eller internationell ekonomi som vi lanserar. Och den här veckan är siffran 557 kvadratmeter. Så stor är den takvåning som är av Cyperns rikaste man i turistparadiset Limassol, där det också finns väldigt mycket av de här ryska oligarkerna. Men han är inte ryss, han är norrman. Han heter John Fredriksen, han är cypriot numera, men han var norrman. Och han flyttade 1996 att fly undan den höga norska skatten. Men Cypern beskattar nämligen inte utdelningar. Det passar väldigt bra om man vill ha skatteflykting där från Norge. Han är faktiskt den 87:e rikaste mannen i världen, är alltså cypriot eller norrman. Men under krisen säger hans egen talesman att han bara förlorat $1 miljon på de här konfiskatoriska skatterna. Så där himla synd om de här rika beskattade bankkunderna, kanske det inte är trots allt. Vi ses igen nästa vecka.